Ja, men Vilma och David, vill ni veta hur det gick i förra duellen? Ja! Sverige, vi har ett resultat. Ni tittare fick alltså bestämma via Instagram vem utav Vilmas och Davids regnbågsmjölk som var allra finast. Och ni kom fram till följande resultat. Dagens vinnare blev alltså Vilma. Stort, stort grattis. Men idag, till dagens experiment, så kommer jag behöva era gafflar. Ja, ge hit gafflarna nu. Så de här två kommer jag behöva. I experimentduellen tävlar kompisarna Vilma och David i roliga och kluriga experiment. Häng med in i kemin, fysiken och teknikens värld. I dagens experiment ska Vilma och David försöka sig på magi. Vi snackar gaffelmagi. Det är dags för experimentduellen. Till att börja med krävs det att ni har en vuxen med er och en brandsläckare för att utföra detta experiment. Sätt ihop två gafflar och placera en tandpetare mellan dem och fäst sedan tandpetaren på glaskanten. Ni ska sedan försöka få gafflarna att balansera i luften. När gafflarna har fått jämnvikt och det ser ut som att det svävar tänder man eld på ena kanten av tandpetaren. Men då borde ju allt välta. Nej, inte om man har fått exakt jämnvikt. Magiskt va? Den som klarar experimentet på snabbast tid utan att gafflarna välter, japp, den vinner. Är ni redo? Ja. Ja. 3, 2, 1 och där kan ni börja. Vänta, vänta, vänta. Vi har glömt en grej. Så, nu ska vi köra igång. Okej, två gafflar och de ska sitta ihop så här har jag förstått det som. Riktigt hårt tänker jag, för då håller det väl bättre. Vi ska alltså få de här gafflarna att sväva. Lite tveksam till hur jag ska få till det. Men vi gör ett försök här och det ska ju gå snabbt gärna också. Och nu ska man alltså sätta en tandpetare emellan. Och jag tycker att jag sätter mig lite högre upp. Jag själv är ju kanske inte en sån som tror riktigt på magi och sån här, ja, vad säger man, väsen och trollkarlar. Men det är väl klart att om jag lyckas få de här att sväva, då kanske jag ändrar åsikt. Nu måste jag vara lite stabil på handen här. Tänk om jag lyckas på en gång här nu. Och nu är det typ balansdelen. Kan jag liksom kamma in vinsten på en gång här? Nej, det gick inte jättebra. Jag tror man liksom måste vara lite... Nej, så kunde man inte heller göra. Jag vet inte ens hur det här kan vara fysiskt möjligt. Eller om det är fysiskt möjligt, om det ens går. Nej, det gick inte heller. Jag tror i alla fall att jag kanske kan ta honom. Jag tänker att man ska försöka hitta någon slags balanspunkt kanske. Kolla. Eller? Kolla! Det svävar ju på riktigt. Hur är det ens möjligt? Går ju inte det här. Okej, nu är det i alla fall ett steg kvar. Och det är ju att vi ska tända på den här på kanten. Så ska jag kunna sväva riktigt ordentligt. Okej. Andas David, andas. Så. Tre djupa andetag. Det var två. Sen ska den längre in, eller vad är det? Längre ut kanske. Okej, så tar jag lugnt. Gud, det här gick jättesnabbt. Det här kommer Vilma aldrig slå. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det gick bra. Får skölja med vatten sen. Och det är viktigt. Ha en vuxen när ni gör det här. Är det godkänt? Nej, okej. Lite till måste jag göra tydligen. Aha. Lite till då. Oj. Sådär. Är det godkänt? Bra. Okej. Grymt jobbat idag. Jag trodde faktiskt inte att ni skulle klara det här experimentet. Men uppenbarligen så gjorde ni det. Båda två också. Är ni nyfikna på vem som vann? Ja. Ja. Då kollar vi här. Är det godkänt? Okej. Bra. Okej. Stopp. Så där var resultatet. Stort, stort grattis till Vilma. Du är en sann magiker. Och nu förstår jag att ni där hemma tänker, hur gick det här egentligen till? Men det ska vi berätta för er. Och vi kommer lägga upp allting på Instagram. Och där kan du också hashtagga med experimentduellen om du lägger upp ditt egna avsnitt. Vi vill se mer av det. Tack så mycket för idag och ha det gött.